Jag är inte någon begåvning på något sätt. Jag har ingen utbildning heller. Utan det är sölkorven för hela slanten. Mr. Ripley, ifall vi lyckas få hem vår son så lovar jag att ni kommer att bli rikligt belönad. Dickie Grilly, hej! Vem är det? Ingen aning. Det är så jävla mycket man ska tänka på nu för tiden. Sluta säga att jag är vacker. Ja, det är faktiskt väldigt lik. Inte ett dugg. Jo, jag skulle med enkelhet kunna göra allting som du gör. Pippi back! And fuck you too. Under morgonen var kroppen efter en ung amerikan hittats. Polisen rubricerade som mord. Jag mår inte bra! Har vi någon närsynt astigmatiker med oss ikväll?